Ismara var inte mer än 5 år när hon såg sin mamma mördas. Hur mycket hon egentligen såg vet man inte. Man vet bara att hon var inne i huset när det hände. Huset inte i Rensjön. Och man vet att det var någon gång på kvällen. Tidigt på kvällen, vid 6:30-tiden. När solen gått ner och bergen och mossarna och lavarna färgas i purpurblått. Och man knappt längre såg hur dvärgbjörkarna sjöng i guld och orange. Det är ju också en utmaning som jag hade tänkt på. Att jag, för att kunna skriva, jag måste plantera saker i första delen som kommer få sin upplösning i tredje delen. För att jag jobbar med 3 eller 4 olika storylines i boken. Vad tycker du är den största skillnaden mellan att skriva sakprosa och fiktion? Jag tror att det handlar... Det är mycket lättare med sakprosa på ett sätt, eftersom då har jag en verklighet att utgå ifrån. Och sen måste jag strukturera det på ett bra sätt och presentera det på ett bra sätt, och så kan det bli kontroverser och så vidare. Men i skönlitteraturen så är det inte bara, alltså jag har ingen verklighet att utgå ifrån, utan jag får skapa en verklighet. Så att det är ett ännu mer jobb.